Då sitter jag här med Mattias Karlsson, vd för TF Bank. Inledningsvis Mattias, ni har precis släppt Q1-rapporten. Har tillväxten fortsatt att utvecklas väl? Ett bra kvartal för TF Bank eh, trots de givande, eller rådande omständigheterna. Vi växer med 6% i kvartalet, eh, tillgångarna. I lokala valutor, i svenska pengar så är det mer, för svenska kronan har försvagat, framförallt mot norska kronan. Så att överlag ett väldigt bra kvartal för TF Bank. Kan du utveckla och berätta lite mer om expansionen kring kreditkort? Eh, kreditkort erbjuder vi i Tyskland och Norge där Tyskland är den absolut viktigaste marknaden för oss, där vi satsar mest. Eh, Tyskland har eh, sedan eh, i mitten i Q4 varit i olika former av nedstängning. Eh, så att det har påverkat tillväxten negativt. Trots det växer vi med 31% i kvartalet jämfört med Q4. Så vi har ett starkt momentum men vi ser också att det finns ett uppdämt tillväxt i de kort vi faktiskt har gett ut då när restriktionerna kommer att släppa. Så att Tyskland är fortfarande väldigt, väldigt viktigt för oss och vi satsar stort. Och vi ser att när tyska restriktionerna kommer att släppa så har vi en ytterligare tillväxt som kommer. Jag kan se att ni efter kvartalets utgång har signerat med Boost. Kan du berätta mer om det samarbetet? Det är väldigt, väldigt glädjande. Det är ju en genombrottsorder kan man säga med en av Nordens absolut största e-handelsaktörer, Boost.com. Vi hade ett samarbete med dem tidigare med deras outlet-sajt som hette Boostlet.com Där vi tillsammans har utvecklat det de kallar Boostpay där vi då levererar det här buy now pay later lösningarna, vilket är faktura och konto. Och det är samma sak vi gör nu då för hela boostgruppen i Norden. Så att det är ett väldigt, väldigt viktigt eh, viktig affär för oss och ett, ett riktigt genombrott. Och avslutningsvis Mattias, jag läste i vd-ordet att ni ska bli mer transparenta genom månatlig statistik. Kan du utveckla lite kring, kring det arbetet? Ja, vi kommer då alltså varje månad leverera eh, nyckeltal för hur vår affär utvecklas. kommer vara eh, I de alla tre segmenten eh, så kommer vi ha vissa utvalda nyckeltal som vi kommer leverera månatligen för att öka eh, både förståelsen och transparensen kring bolaget. Tusen tack!